Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Med mig är det sjukt bra. Jag är hemma hos mina föräldrar och har min glossybox med mig. Så, nu ska vi öppna. Ja, och här är den här vanliga grejen som man alltid får. Den här vanliga. Nu har jag fått någon annan gåva. Jaha, nice. Ettan. Är den här mascaran som man har fått. Nice. Tvåan är Luna Eyeliner Duo. Den här. Nice. Highlight palett. Spännande. Och det blåser ganska mycket ute. Eller nej, inte blåser jättemycket, men lite. Och sen är den här. Och sen sist men inte minst en... Jaha, det är läppbalsam. Så ser ut sådär. Nice. Åh. Är världens första företag där du kan mixa din personliga müsli från otroliga 566 miljarder müsli-variationer. Just nu får du ett prova på paket på köpet med 6 ekologiska müsli-shotter. Ta en del av din müsli-gåva. Nice. Nu är det slut för den här videon, men glöm inte gilla, dela, prenumerera, kommentera, så hörs vi i nästa video. Och glöm inte ta hand om varandra, för det är så himla viktigt. Puss, hej!